Hej! Ursäkta, kan du visa mig hur man använder kopiatorn? Självklart, det är enkelt. Har du ett papper att kopiera? Ja, jag har det här dokumentet från mitt jobb i Uppsala. Perfekt. Lägg pappret med texten nedåt på glaset här. Så här, jag är alltid lite osäker med maskiner. Ja, precis så. Stäng sedan locket försiktigt. Okej, ska jag trycka på någon knapp nu? Tryck på den gröna knappen där det står Start. Nu hör jag maskinen börja arbeta. Ja, den kopierar ditt dokument nu. Hur många kopior kan jag göra på en gång? Du kan skriva antalet på denna lilla skärm innan du startar. Bra att veta, ibland behöver jag flera kopior. Vill du prova att göra 3 kopior på nästa dokument? Ja, gärna. Jag trycker alltså bara in siffran 3. Precis, tryck på 3 och sen på start igen. Oj, det gick snabbt. Resultatet ser bra ut. Kopiatorn här är ny, från Stockholm faktiskt. Gillar du teknik och maskiner sådär? Ja, jag gillar att förstå hur saker fungerar. Jag tycker det är lite svårt ibland, men roligt att lära mig. Vill du veta hur man kopierar på båda sidor? Ja tack, kan du visa mig det också? Du måste trycka på denna knapp dubbelsidig. Aha, då sparar man ju papper också. Precis, det är bättre för miljön, eller hur? Absolut, i mitt jobb tänker vi mycket på miljön. Bra tänkt. Behöver du skanna eller mejla också? Ja, ibland mejlar jag kopior till min chef i Malmö. Då kan du välja scan och skriva in din e-post här. Tack så jättemycket för din hjälp och tålamod. Ingen fara, det är alltid roligt att hjälpa till. Nu känns maskinen inte lika konstig längre. Vad bra, fråga gärna igen om du behöver hjälp. Hej, tittar du också på nya datorer idag? Hej, ja, jag behöver bättre ordning på mina filer. Jag förstår, jag är ofta oorganiserad digitalt. Min laptop är alltid full av gamla dokument. Jag känner igen det, mina foton ligger huller om buller. Har du något tips för att sortera bilder? Jag använder mappar med år och månader. Det gör det lätt att hitta en speciell bild. Smart, jag sparar mycket på min hårddisk. Jag laddar ofta upp saker på molnet också. Vilken tjänst använder du till det? Jag använder ofta Google Drive eller Dropbox. Jag har aldrig provat Dropbox, är det enkelt? Ja, det är ganska enkelt. Vill du att jag visar dig? Gärna, jag är lite osäker med nya appar. Inga problem, vi står ju ändå här bland datorerna. Det är lättare när man kan testa tillsammans. Precis. Behöver jag speciella inställningar? Nej, bara skapa ett konto och börja spara filer. Hur organiserar du dina dokument? Jag har mappar för arbete, privat och skola. Jag borde nog göra likadant. Just nu är allt blandat. Du kan också färgkoda mappar för att se skillnad. Det låter roligt. Jag gillar färger. Jag med. Det gör det roligare att hålla ordning. Håller du allt digitalt eller använder du papper också? Jag försöker ha allt digitalt, men jag antecknar ibland. Jag har många post-it-lappar hemma. Samma här, men mobilen är bra för att spara anteckningar. Ja, det är sant. Kanske ska jag prova det oftare. Vill du se några appar för anteckningar på min telefon? Ja, gärna. Det vore super. Okej, kom, vi kan titta tillsammans här vid disken.
Hej Erik, kommer du ihåg våra musiklektioner här? Hej Anna! Ja, jag minns dem mycket väl. Det var alltid så roligt att spela piano tillsammans. Ja, och vi hade en väldigt snäll lärare, Ingrid. Ingrid lärde mig spela mina första skalor. Hon hade alltid tålamod när jag gjorde fel. Jag minns när vi spelade i orkestern med trumpet och fiol. Just det, jag blev alltid nervös före konserterna. Men du brukade le stort när du spelade. Tack, det kändes tryggt att se dig i publiken. Jag applåderade alltid extra högt för dig. Vilket var ditt favoritstycke att spela? Jag gillade att spela Mozarts Lilla nattmusik. Och du då, Anna, hade du någon favorit? Jag tyckte om att sjunga svenska visor som Vem kan segla? Vi lärde oss också mycket om musikens historia. Ja, vi lyssnade på många olika klassiska verk. Minns du när vi fick testa olika instrument? Ja, jag spelade gitarr för första gången då. Gitarr var svårt för mig, men kul att prova. Det var spännande att prova trummor också. Trummorna lät alltid så högt bredvid pianot. Jag minns att vi skrattade mycket under pauserna. Ja, och vi åt alltid kanelbullar i kaféet efter lektionen. Kanelbullarna var så goda, bättre än skolans fika. Kommer du ihåg sommarkonserten i Sundsvall? Ja, hela staden kom för att lyssna på oss då. Det var min första gång på en stor scen. Och du var så modig, Anna. Tack Erik, jag var så stolt att spela med dig. Vi borde besöka en konsert här tillsammans snart. Ja, det låter som en jättebra idé. Hej, är det okej om jag sitter här? Ja, såklart. Behöver du tystnad för att studera? Ja, det är lätt att bli distraherad hemma. Jag håller med. Jag brukar alltid komma hit. Jag heter Anna förresten, från Uppsala. Trevligt. Jag heter Erik. Jag är från Malmö. Vad studerar du idag? Jag pluggar matematik. Och du? Jag läser svensk litteratur. Det är mycket att göra. Blir du ibland trött och skjuter upp saker? Ja, ofta. Särskilt när mobilen plingar till. Jag lägger alltid mobilen i min väska långt bort. Smart. Jag försöker skriva listor på papper. Det hjälper mig att se vad som är viktigt. Bra idé. Jag använder ibland en timer, typ Pomodoro. Vad är Pomodoro? Man studerar i 25 minuter, sedan tar paus. Åh, det låter bra. Då får man vila lite också. Precis. Kort paus ger ny energi. Hur börjar du när du inte har motivation? Jag brukar dela upp arbetet i små delar. Det känns lättare då. Jag gillar också små mål. Brukar du belöna dig när du är klar? Ja, ibland med kaffe eller musik. Jag lyssnar på lugn musik när jag pluggar. Jag gillar tystnad, men ibland klassisk musik. Har du någon deadline idag? Ja, jag ska lämna in en uppsats ikväll. Då önskar jag dig lycka till. Tack detsamma. Hoppas din matematik går bra. Tack! Kul att prata om studievanor. Ja, lycka till med studierna nu. Tack, vi ses kanske här igen. Hej, har du hyrt bil här förut? Hej, ja, jag hyrde en bil här förra sommaren. Åh, var det lätt att boka bilen? Ja, det var ganska enkelt faktiskt. Jag ska hyra en bil till helgen. Har du några tips? Kolla att försäkringen ingår i priset. Det kan bli dyrt annars om något händer. Bra tips.
Var hämtade du bilen? Jag hämtade min bil här i Malmö. Jag är från Göteborg, så det blir första gången här. Testa en Volvo, de är populära här. Ja, jag gillar Volvo. De känns trygga. Jag fick en röd Volvo när jag hyrde. Vad roligt! Var den ny eller gammal? Den var ganska ny, bara 1 år gammal. Hur var personalen här på kontoret? De var hjälpsamma och vänliga. Skönt att höra. Jag är alltid lite nervös när jag hyr bil. Jag förstår, det är många papper att fylla i ibland. Ja, jag hoppas det inte tar för lång tid. Det går oftast snabbt om du har körkort och legitimation. Jag har allt med mig. Får man också GPS med bilen? Ja, fråga bara. Det brukar gå att hyra extra. Jag vill helst ha automatväxel också. Absolut, säg bara till vid bokningen. Hur gjorde du när bilen skulle lämnas tillbaka? Jag lämnade nyckeln här i receptionen. Bra att veta. Behövde du tanka bilen innan? Ja, man ska alltid tanka fullt innan. Tack för råden. Kanske ses vi här igen någon dag. Jag hoppas det. Lycka till med din bilresa. Hej, vilket mysigt tehus vi är i. Ja, verkligen. Jag älskar doften av te här. Brukar du ofta dricka te eller kaffe? Jag dricker oftast kaffe på morgonen. Men ibland gillar jag en kopp te på eftermiddagen. Jag föredrar te. Det känns lugnande för mig. Har du någon favoritsort? Jag tycker om svart te, helst med lite mjölk. Brittiskt stil. Själv gillar jag grönt te. Det smakar fräscht och är bra efter maten. Har du provat chai te någon gång? Ja, det är kryddigt och värmande, särskilt på vintern. Precis. Jag provade chai första gången i Stockholm. Gud vad kul. Jag var på ett tehus i Göteborg en gång. Där hade de hibiskuste. Det var väldigt gott. Hibiskuste har jag aldrig provat. Smakar det sött? Lite syrligt faktiskt. Perfekt en sommarkväll. Kanske ska jag prova det nästa gång. Brukar du dricka varm choklad ibland? Ja, ofta när det är kallt ute, med vispgrädde. Det känns som barndom för mig. Jag håller med. Varm choklad är alltid mysigt. Några här dricker örtte. Kan du rekommendera något? Kamomill är lugnande på kvällen. Min mormor brukade alltid göra det. Vad fint. Jag tycker pepparmynta är friskt. Det låter gott, perfekt efter en stor middag. Ja, skönt för magen också. Ska vi beställa varsin kanna te nu? Ja, gärna. Jag tar grönt te. Då tar jag svart te med mjölk. Perfekt. Trevligt att prata om varma drycker med dig. Detsamma, Anna. Skål för goda koppar och samtal. Hej, jag heter Sofia. Kul att jobba med dig idag. Hej Sofia, jag heter Erik. Ja, det ska bli trevligt. Har du jobbat i team tidigare, Erik? Ja, jag jobbade i ett projektteam i Göteborg förra året. Vad gjorde ni för projekt då? Vi utvecklade en ny app för ett företag. Det låter spännande. Var det lätt att samarbeta? I början var det lite svårt, alla var olika. Men sedan lärde vi oss lyssna på varandra. Det är viktigt. I mitt förra jobb i Malmö var vi 6 personer. Vi hade många möten tillsammans varje vecka. Trivs du med möten? Ibland kan det bli många. Ja, ibland, men det hjälper oss att förstå varandra bättre. Sant. I mitt team brukade vi ha fika på fredagar också.
Åh, vad trevligt. Fika är så viktigt på svenska arbetsplatser. Ja, det är en fin tradition. Vad tycker du är svårast med teamwork? Ibland är det svårt när alla har starka åsikter. Men ofta hittar vi en bra lösning tillsammans. Jag håller med. Kommunikation är nyckeln. Har ni använt några speciella verktyg för att samarbeta? Vi använder Slack och Trello mycket. Vi använder också Trello här. Det är enkelt att följa uppgifter. Det hjälper mig att vara organiserad. Har du testat Zoom? Ja, vi har digitala möten ibland. Det fungerar bra. Vad tycker du om att göra i grupp, Sofia? Jag gillar att diskutera idéer och lösa problem ihop. Och du, Erik, vad tycker du bäst om? Jag gillar när alla bidrar med sina styrkor. Det känns bra när vi når mål tillsammans. Håller helt med. Det är kul att se resultatet av vårt arbete. Ska vi börja gå igenom dagens agenda nu? Ja, det tycker jag. Vi har mycket att prata om idag. Perfekt. Då börjar vi med första punkten på listan. God morgon, Erik. Brukar du lyssna på radio på morgonen? God morgon, Anna. Ja, nästan varje dag i bilen. Vad lyssnar du helst på för kanal? Oftast P4 Stockholm. De har bra morgonprogram. Jag brukar välja lugna favoriter, tycker om lugn musik. Vilken tid börjar du lyssna? Direkt när jag sätter mig i bilen runt 7:30. Jag börjar också vid den tiden när jag kör till jobbet. Tycker du att musiken gör dig piggare på morgonen? Ja, absolut. Speciellt när det är lite trögt att vakna. Jag håller med, det blir lite lättare på väg till kontoret. Lyssnar du ibland på nyheterna också? Ja, det gör jag. Speciellt trafiknyheter så jag vet om köer. Smart. Det missar jag ofta, men borde lyssna mer. På vintern är det viktigt med alla hala vägar. Det har du rätt i. Jag var nära att halka med bilen i fjol. Oj, gick det bra? Ja då, inget hände tack och lov. Skönt. Gillar du att sjunga med till musiken ibland? Ibland, men jag sjunger väldigt falskt, haha. Det gör inget. Bilen är bästa platsen att sjunga. Sant, ingen hör ändå, utom kanske parkerade grannar. Jag har nog blivit hörd mer än en gång här på parkeringen. Har du någon favoritartist på radion just nu? Jag tycker om Veronica Maggio. Hennes låtar är bra. Åh, henne gillar jag också. Så många bra refränger. Lyssnar du någonsin på podcasts istället för radio? Ibland, på fredagar, då kommer min favoritpodd ut. Men på vardagar blir det alltid radio för mig. Jag är likadan. Måndagar utan radio känns konstiga. Radio ger en skön start på dagen, tycker jag. Verkligen. Ska vi gå mot våra bilar nu? Ja, men vi får prata mer radio en annan morgon. Det gör vi, Anna. Ha en bra dag på jobbet. Hej, så roligt att se dig här på torget. Hej, Anna. Ja, det var länge sedan vi sågs. Minns du när det var marknad här varje sommar? Ja, jag minns det. Jag brukade alltid köpa sockervadd. Jag älskade att åka karusell med mina kompisar. Min favorit var alltid den röda hästkarusellen. Den var också min favorit. Alltid lång kö där. Doften av popcorn och grillad korv fanns överallt. Ja, och ballonger överallt. Så många färger. Ibland vann jag små priser på tombolan. Jag med. En gång vann jag en stor nallebjörn. Oj, vilken tur du hade. Jag vann bara småsaker.
Brukade din familj också äta våfflor här? Ja, mamma köpte alltid våfflor till oss. Vi satt på bänkarna och tittade på folk. Jag minns musiken, spelmän på scenen varje kväll. Har du någonsin dansat här under marknaden? Ja, en gång med min syster. Vi skrattade så mycket. Det var så speciell stämning då, eller hur? Verkligen, allt var så levande och glatt. Saknar du de där marknadsdagarna? Ja, ibland gör jag det. Det var så mysigt. Kanske ordnar de en marknad nästa år igen. Hoppas det. Jag vill gärna gå hit med mina barn. Det vore härligt för dem att uppleva också. Vi kunde gå tillsammans, hela familjerna. Ja, vi kan äta glass och titta på alltihop. Och köpa blommor. Minns du blomstertorget? Ja, mamma köpte alltid en bukett. Det doftade så gott. Det är speciellt att stå här och tänka tillbaka. Verkligen. Torget känns nästan samma som förr. Bara lite tystare och utan så mycket folk. Ja, men minnena lever kvar här på torget. Hej, jag heter Elsa. Vad heter du? Hej Elsa, jag heter Johan. Trevligt att träffas. Detsamma. Varför är du på den här coachingsworkshopen? Jag vill arbeta med min personliga utveckling. Vad vill du förbättra hos dig själv? Jag vill bli bättre på att tala inför folk. Det låter bra. Jag vill bli mer självsäker. Vad gör du för att bli självsäkrare? Jag övar på att säga nej och lita på mig själv. Smart. Jag brukar bli nervös vid möten. Jag också, men det blir lättare med tid och träning. Ja, jag försöker andas djupt när jag blir nervös. Vi lär oss mycket här. Har du mål för i år? Ja, mitt mål är att hålla en kort presentation. Bra mål. Jag vill kunna prata inför min arbetsgrupp. Har du fått några bra tips idag? Ja, coachen sa att vi ska visualisera vårt mål. Jag tycker det hjälper att skriva ner mina framsteg också. Jag gillar att göra en lista på små delmål. Vilket är ditt nästa steg nu då? Jag ska anmäla mig till ett lokalt språkcafé. Där kan jag prata mer inför andra. Härligt. Jag ska börja säga min åsikt på jobbet. Starkt av dig, Elsa. Vi kan stötta varandra. Ja, vi kanske kan träna tillsammans ibland. Gärna. Vi bor båda i Stockholm, eller hur? Ja, jag bor i Södermalm. Och du? Jag bor i Vasastan. Det är ganska nära. Perfekt. Låt oss boka en träff efter workshopen. Bra idé. Jag ser fram emot det. Jag också. Lycka till med dina mål, Johan. Tack. Lycka till du med, Elsa.